Wow! Okej, gå inte mot Toronto, hela bostadsområdet. Okej. Spring åt det här hållet, gott folk, spring åt det här hållet. Men det är inte som att det är jordens undergång liksom, utan det är bara en tornado liksom. Det är sånt som händer. Oj. Så länge vi liksom springer så långt ifrån som möjligt så borde det vara lugnt här. Oh snap. Herregud, alltså den blåser bara upp allt i närheten. Jag måste nästan gå bort lite och kolla sen hur det ser ut. För att, alltså den blåser upp liksom alla saker. Vi är 50 meter upp i luften eller något. Kanske är det ganska dumt det, men jag vill bara gå närmare och liksom se läget här. Nej men kolla, nu verkar vädret lätt upp här. Men kolla vad den förstörde. Alltså här var det hus och sånt förut, nu är det bara platt mark. Oj. Och jag gjorde bävling. Okej, jag tror att man ska ut på ett öppet fält, va? Det borde vara säkert. Håll er undan från liksom, höga hus och träd och liknande här. Slå oss mitt ut där. Det är ändå ganska bra då. Tornadon pratar till marken så att vi är säkra från jordbävningen då. Åh nej! Men kolla, nu går huset sönder. Åh, underbar musik. Vänta! Vänta nu! Såg du det här? Åh, i hela friden. Vad är det som händer här borta? Vänta! Gå inte där! Alltså, det kommer ju rasa ner! Spring! Vi är inte säkra! Här, bilen! Kör! Alla ombord! Det är värsta vulkanutbrottet ju! Okej, vi måste bort från fältet, hörni! Tillbaka in i stan! Wow! Se upp! Det kanske är jordens undergång! Hörni, allihopa, in i bussen här! Vi ska se ifall vi kan köra härifrån! Så, här, hoppa ombord. Vi ska verkligen ta plats på taket istället. Jag får köra så här helt enkelt. Oj. Åh nej. Jag tror att det är för mycket folk nästan. Så bussen vägrar åka. Kom igen, vi måste dra dig. Vi skulle behöva ett extra par byxor. Oj, vänta lite nu. Hör ni det där? Jag tror att det håller på att bli storm. Wow! Hela byggnaden rasar precis! Gott folk, alltså vi strandar här med bussen, vi måste springa! Okej, allihopa ut! Allihopa spring! Spring! Här borta, här har ni! Wow! Nej, den drar med oss! Den drar ner hela bussen! Herregud! Okej, spring! Alltså, man dras med vinden nästan, det är helt... Wow! Nej! Det är en sjuk storm ju! Okej, jag tror att jag är säker här inne. Och jag tror också att stormen har lugnat ner sig lite grann i alla fall. Men det har definitivt inte sprickat. Vad i hela friden? Det kommer typ dra rakt genom stan. Vänta, där bort är folk. Okej, måste ta oss bort dit innan liksom hela stan är splittad i två delar. Frågan är väl då vilken sida jag ska gå till? Åh nej. Och det fortsätter bara spridas. Vänta lite nu. Det här är ju kärnkraftverket. Åh nej, jag är på fel ställe nu. Jag ska absolut inte vara här och sprickan kommer. Jag måste gå. Jag måste dra. Fort. Alltså det är så där. Hoppa. Okej, spring. Åh nej. Kraftverket. Spring. Det är svårt i hela kraftverket. Oj, okej. Nu är jag liksom fast på den här sidan av staden i princip, så att jag har inte jättemycket val. Alltså fy, kolla in det där. Åh nej, nu kommer vi att köra rakt målet här. Vi måste dra vidare. Oj, okej. Är vi säkra? Attas, alltså det är galler här och jag kommer inte nå vart nu. Aj. Och det är giftregn. Vi måste in. Det här är ju ingen vidare. Nu ser jag fast i något kontor här liksom. Men då kan jag passa på att säga så här. Har ni ännu inte gjort det? Lämna en like och prenumerera på min kanal. Tack så mycket. Så vad ska man göra i en sån här situation? Man sitter fast i hörnet av en stad. Det är giftregn ute. Det är lava. Och det har varit stormer och grejer. Alltså hur ska vi ta oss? Aj, här ska vi inte gå ut. Var ska vi ta vägen liksom? Jag sitter fast här inne. Och vart är alla andra? Jag vill inte vara ensam i jordens undergång. Snälla, kan det sluta regna? Nu skulle jag pika extremt mycket, för då kanske jag kan fly härifrån. Det här är en våningssändning. Roblox City ligger i radzonen. Vänta, vad är det som låter? Alla invånare uppmanas att ta sig till flygplatsen omedelbart för inkommande eskorter ut. What? Vänta lite, jag tror att det regnar regn också. Vi måste ta oss till flygplatsen för att de kan skicka hit plan för att evakuera stan. Men det verkar också att det är meteorregn på gång. Okej, hur ska jag ta mig över? Jag måste typ ta mig över bort dit. Men som ni ser, alltså det är bara ett hål här. Jag kan typ hoppa runt här. Men här ser ni att här är värsta hålet över dit. Och jag tror inte vi klarar av det här långa hoppet. Vänta lite, det finns en väg här. Ja, vi kan gå genom kusten. All right, det här kan vara lösningen vi söker. Sådär,
Yes! Okej, okay. Och så måste upp för meteorerna. Alltså gud, det är ju en meteorregn också. Hur kan det bli så här mycket saker på en gång? Jag fattar inte. Eller alltså det är jordens undgång och sådär. Det förstår jag. Men vad i hela friden är det som hänt? Oh, hej! Vänta, hej! Vem är det här? Tjenare! Vänta, får jag komma in? Hoppa in! Tack så mycket! Åh, tack. Vad ska jag köra dig? Flygplatsen, okej. Måste bort till flygplatsen så fort som möjligt. Det är det jag hörde på datorn liksom. Åh nej, det ligger för mycket saker här, hörni. Vi måste gå till fots. Kom. Jag tror att vi är nära. Jag tror vi kan klara oss. Åh! Spring. Åh, här har vi alla andra. Ja, flygplatsen. Vi klarade det. Okej, hörni. Vi måste bara uthålla här tills flyget kommer. Och det borde komma när som helst nu. Kom igen flygplanet. Det är väldigt trött att hamna på den här sidan. För att om man ska till andra sidan, då måste man upp i Roblox HQ-tornet typ. Och liksom få det där. Nu ska vi se, arrivals, det borde vara här. Kan jag bara smita igenom här? Det är sjukt mörkt när det är elände ute. Här, halloj. Det här ska alla vänta, kommer planet nu. Jag hör det. Vi räddade. Vi kanske kommer överleva. Där har vi det, planet. Wow! Let's go! Okej, hörni, ta det lugnt och sansat så stiger vi ombord på planet. Det finns säkert plats för alla så att det borde vara lugnt. Yes. Här ska vi se. Jag tar och sätter mig längst bak. Okej. Okay. Gratis kramar! Ja, men kom! Här ska vi få en kram! Aj! Nej, vänta! Sluta krama! Okej, där stod en kram alldeles för hårt. Nu åker vi! Kom igen nu då! Nej, vänta! Det är folk kvar! Nej, stackarna, de är kvar där inne! Men stackarna, det är folk där ute liksom! Och nu kommer vi bara flyga härifrån! Och vänta, ser ni där borta? Det är en mega tsunami! Alltså, folk som är kvar i staden! Nej, vi kan inte vara kvar här! Åh, nej! De som är kvar i staden, de är ju helt körda! Och vi bara flyger ifrån nu. Åh, jag vet inte om jag ska vara lättad eller inte för att nu är jag i säkerhet. Men jag såg att det var massa personer kvar och kolla. Nu bara stiger havet upp där. Vilken dag har... Nej! Stackarna! De är där nere. Åh, nu slukas allt upp här av tsunamin. Herregud! Det var vulkanutbrott, det var jordbävningar, det var eld och lava, det var liksom tsunamis, meteorer, bomber, allt möjligt. Och där försvinner staden ner i djupet. Det är nu 10 månader senare och vi har överlevt katastrofen och staden har återigen byggts upp. Och jag vill tacka så mycket för att ni kollade på det här. Lämna en like till för prenumerera på kanalen så hörs vi. Åh, nej. Nej.